Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Och jag har ett så roligt ämne. Jag vet att ni allihopa väntar på årsfavoriter från 2022. Vad är det bästa jag testat? Vilka är bäst i alla kategorier? Och det kommer i januari. Men idag så ska vi prata om 10 stycken saker som jag har testat under 2022. De är inte nödvändigtvis nya för 2022, men många är. Som är 100% värd sin prislapp ifrån Lyko. Och jag kommer länka alla produkter där nedanför. Och jag har också fått en rabattkod ifrån Lyko. Det är Maggan15 som ger 15% en vecka framåt på i stort sett hela deras sortiment. Alla detaljer för koden och så står nere i min beskrivning, och jag kommer såklart länka alla produkter också. Och jag vill säga det, i samarbete med Lyko på min Instagram idag så pratar jag också om deras senaste Lyko Lovables, som är en limiterad liten, ska man säga, box. Och den här kostar 399 kronor. Och den är så bra. Så jag tänker, jag länkar den här nedanför om ni är sugna på den. Koden funkar inte på den, men jag ville verkligen ta tillfället i akt att visa er den, för att den är bra. Men nu ska jag hoppa i de 10 produkterna som finns på Lyko, som är liksom så här: wow, alla borde äga dem. Det är något av det bästa jag testat 2022. Många av de här kommer säkerligen att vara med i mina ultimata årsfavoriter, som ni vet är extremt hårt i början av januari. Så nu hoppar vi in 10 produkter tillsammans med Lyko som är helt vansinniga. Kanske har du inte fått den julklappen du har önskat dig. Kanske har du fått ett litet presentkort. Kanske är du bara sugen på att handla lite. Ni fattar. Oavsett så I got you. Så 10 produkter. Det första jag vill prata om är en hudvårdsprodukt. Och den enda hudvårdsprodukten som jag har med. Den här. Den kostar 109 spänn, tror jag det är. Det är, jag vet inte hur jag ska säga det riktigt. Jag tror att märket är Naturi. Och det är deras Hatto Mogi Skin Conditioner. Det är typ som en essence. Och för er som inte vet vad en essence är, så är en essence typ, vad ska man säga? Jag ska bara hälla ut lite här så ni ser. Oh, det är en väldigt rinnande produkt. Och den är väldigt tunn och vattnig. Men essence är alltså en produkt som inte riktigt är ett ansiktsvatten, men inte heller riktigt ett serum. Utan det är typ som en hybridprodukt mellan dem. Den huvudsakliga, vad ska man säga, uppgiften för en essence är ofta att plumpa och återfukta huden. Och den här busen då, som är alltså 500 ml, kostar strax över 100 lappen, ännu mindre med min kod. Och den är så bra. Den har saker som pärlkorn i sig, jag vet att det är glycerin, jättemycket härliga saker fast som återfuktar huden, och man får en sjuk lyster. Den ska alltså ge en frisk, fuktgivande känsla. Applicera så mycket du vill utan att huden blir kladdig. Ni kan alltså klappa in den i ansiktet i flera lager. Ni kan också ta det på en bomullsrondell och svepa över om ni föredrar den typen av applicering. Men min favorit är att hälla ut lite i handen, lite smidigare än vad jag precis gjorde. Och den är, åh, den är så bra. Jag vet inte om jag någonsin har hittat en produkt i den här prisklassen som jag tycker lika mycket om som den här. Så är du, alltså det behöver typ alla, det är ingen fett i den här på det sättet, utan det är en fuktgivande och fuktbindande produkt, så den kommer passa alla. Oljig, kombination, torr, normal, alltså you will love this. Så kika in på den här, tycker jag, om ni känner att ni saknar lite fukt i huden, vilket typ, alltså vi bor ändå i Sverige på vintern. We all need that shit. En annan produkt, vi kör en parfym, hörni. Och det är flera stycken, men det är samma serie. Jag har pratat om de här tidigare. Jag har också gjort ett reklamsamarbete tidigare i år med de här, men alltså the amount som jag har testat. Nu är det här mina fina flaskor, jag har 2 uppsättningar. Så att de här är inte så jätteanvända, men wow vad jag har använt de här. Det här är Alyssa Ashleys senaste parfymer. Jag har pratat om det förut i många Lyko-videor, hur mycket jag tycker om Alyssa Ashleys parfymer. Och det här är deras nya mysk-serie. Alyssa Ashley gör väldigt mycket mysk-parfymer. Men det är alltså Amber Musk, som är lite varm, vaniljig, lite rökig. Red Berry Musk, som är fruktig, söt och myskig. White musk, som är väldigt fräsch och poppig musk. Och Cedro musk, som är väldigt citrusig och myskig. Och de här parfymerna, alltså, wow! Alltså jag har använt de här så mycket. Min syster har redan fått sin julklapp när ni ser den här. Så att jag kan säga det högt nu då. Hon har fått den röda julklappen, så hon kommer hit jämt och bara, jag ska bara ta lite av Red Berry musken utav dig. Och jag har inte velat ge henne en utav dem för att hon ska få det julklapp. Och nu har vi fått det. När ni ser den här videon så har det ju varit julafton. So I can spoil that for you. Men alltså, de här kostar 299 kronor. Jag tror också att de finns i större storlek, men det är den här storleken som kostar 299. Otroligt prisvärt. Blir återigen billigare med min rabattkod. Och, nej men alltså,
I love you boo. Det här är några, alltså ni vet att jag har blivit ett så otroligt parfymfreak, pandemin och efter pandemin. Och framförallt det här sista året har det ju eskalerat något så dödens. Och de här är några av de bästa parfymerna som jag testat i år. Jag är faktiskt ganska säker på att Amber Musk, som är min favorit av de här fyra, så gillar ni samma parfymer som mig, så kanske ni kommer gilla den här. Jag tror kanske att den kommer vinna hela årsfavoriter parfymkategorin. För att alltså den är ljuvlig. Jag har testat så mycket fantastiska parfymer i år. Men fan, jag har besatt den här. Jag måste ta lite nu och bara sätta ner de här, så att jag inte, ni vet, tar sönder av. Nej men alltså den här luktar så gott. Jag kan inte beskriva med ord, den är söt och vaniljig och lite rökig eller träig i botten, utan att bli tung. Inte ens mina vaniljhatande vänner, för jag har såna, tror det eller ej, inte ens de har någonting emot den här. De bara, åh, luktar så gott, ah, such a nice scent. Jag har också en hårprodukt, sen är det resten smink. Ni vet att jag tycker att Living Proofs vanliga Perfect Hair Day torrshampoo, som är i den gråa flaskan, är mitt favorit torrshampoo. Det har varit det i flera år, det är det bästa ever, jada jada jada. Men i år så släppte de den här. Det här är alltså Advanced Clean Dry Shampoo. Och det här är ett torrshampoo till skillnad mot många andra som faktiskt rengör ditt hår. Alltså det eliminerar smuts, förstår ni? De flesta torrshampoo bara suger upp oljan typ, som man ska skaka ur och så. Den här actually cleans your hair. Och den här är, åh, den är så bra. Och om man har haft problem med att Living Proofs torrshampoo doftar ganska starkt, så gör inte den här det. Alltså alla torrshampoo, och då menar jag alla, till och med hemmagjorda varianter, doftar. Och ofta så har det mycket med aerosolflaskan att göra, tycker jag. Men den här doftar otroligt lite. Och alltså jag kan inte leva utan den här. Jag kan inte det, den är så jävla bra. Det är det bästa torrshampoot. Vill du unna dig ett bra torrshampoo, speciellt om du typ har problem med att många torrshampoo ger dig, du vet, så här kli i hårbotten, eksem och så. Det är ofta torrshampoo, om du använder torrshampoo för ofta, så kan du få det. Mina eksem som jag har över hela kroppen och i hårbotten, inga problem med den här. Jag har haft noll problem, vilket är, jag är så glad för det. För att jag hatar att sätta håret. Så so that's it. Det var lite sminkprodukter. En produkt som jag var tvungen att ha med i den här videon är, för att jag såg när jag gjorde i ordning för den här videon tillsammans med Lyko, att den äntligen har kommit in på Lyko. Och det är nämligen det här. Det här är Elfs Halo Glow Liquid Filter. Den supervirala, kanske den mest virala produkten på hela internet under 2022 är den här. Och det är ju dupen då på Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Och den här är precis lika bra som alla säger att den är. Den kommer i sån här liten applikator. Det är som en hybrid mellan primer, highlighter och foundation. Det är väldigt lågtäckande, mycket lyster och wow. Finns i dundermånga färger. Jag vet inte exakt hur många vi har tagit in här i Sverige, men finns i dundermånga färger. Svinfint. Ni behöver inte heller vara rädda för färgvalet, för att de är så lågpigmenterade, så du kommer undan med en färg otroligt mycket mörkare eller otroligt mycket ljusare än vad du är. Eftersom det är en otroligt lågtäckande, hur många gånger kan man säga, otroligt lågt täckning. Men alltså den är precis lika fin som den ska vara. Den har, till skillnad mot Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter, så har den lite mer pigment i sig. Det betyder att du behöver mindre produkt än vad Charlotte Tilbury-produkten behöver. Den kostar 250-ish. Som sagt, ni kan använda min rabattkod. Och alltså äntligen testa den här. Charlotte Tilbury-varianten är ju helt vansinnigt dyr. Så, oh, I love it. I'm so happy about it. Jag har hittat mascara nu. Okej. Ni vet det, jag säger det varje år. I årsfavoriter brukar jag inte ens ha med någon mascara. Jag bara, all mascaras are the same. Om de inte flikar under dagen, alltså att jag blir svart under ögonen och så, då är jag nöjd. Det säger jag alltid. Jag har hittat den nu. Jag har hittat the mascara. Jag har hittat mascarornas mascara. Alltså jag har hittat det. Och det är inget mindre än Art Deco Volume Supreme Mascara. Jag bara, volume vad? Jag brukar bara kalla den volume mascara. Alltså den här är så bra. Alltså jag kan inte beskriva hur mycket mina fransar älskar den här. Om ni har som mig, korta, raka fransar, alltså you will love this. Den är så himla svart. Den sitter på mig hela dagen utan någon som helst typ av flaking, eller man ska säga, så att den blir svart någonstans. Den klarar allting, den klarar fukt, den är inte vattenfast, men den klarar fukt då när det har snöat ute lite och så. Kanske inte ösregn, för det är ju som sagt inte
En vattenmaskara och kanske inte stört gråt, men ni förstår. En liten tår och en liten snö. We love that for it. Alltså jag tycker om den här så bra. Jag har jobbat med Art Deco ganska mycket under 2022. Och jag älskar Art Deco som ett märke. Men den här mascaran, it's the mascara of the mascaras. Så om det är så att du... om det är så att du har önskat dig en mascara julklapp och inte fått dig en mascara julklapp, då springer du och hämtar ditt lilla kort eller kort och beställer den här från Lyko ASAP, för den här är så jävla bra. Ja, jag säger det bara här nu. Den är så jävla bra. Jag har testat så mycket ögonskuggor och det finns så många bra ögonskuggor, och jag kommer behöva en 6-12 dagars period där jag bara sitter och tänker på vilken som kommer vinna årets ögonskugga. Men jag har testat någonting ganska sent i år. Jag har sminkat andra med det. Ni har sett att jag har sminkat ganska mycket i höst. Kanske om ni följer mig på Instagram och så. Alltså sminkat andra människor. Jag vet inte hur jag har hunnit tiden med det. Men jag har gjort det i alla fall. Och jag har använt de här. Alltså jag har varit i Stockholm 3 gånger. Senaste typ 7 veckorna. På grund av jobb. Och jag har haft dem hemma med varje gång. Och jag är i chock faktiskt. Det är 4 stycken färger. Och jag gillar färgskalan på några mer än andra. Men formulamässigt så är de allihopa fenomenala. Och jag är lite chockad. För att jag hade aldrig testat typ någon ögonskugga från det här märket innan. Och nu är jag så här: oh my god. Did you just drop this? Och det är nämligen Pure Cosmetics. Eller heter de Pure Cosmetics verkligen? Jo nej, Pure Minerals heter de ju. Men ni fattar, det här är Pure P. U med såna här 2 duts över och R. De har släppt 4 stycken paletter. Och de heter namn så här. De heter alltså On Point Eyeshadow Palette. Sen heter de Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Jag älskar att de hamnade i ordning utan att jag försökte. Och de här formlarna på den här. Alltså jag visar flera gånger, framförallt på min Instagram story hela hösten när jag har sminkat. För jag har inte kunnat sluta använda de här. Och storleken, ja, den här har jag ju smetat lite ganska mycket i. Det här är typ som en mörk, kall, lite pop av grön med den här typ tilgrön här uppe. Åh, den är så fin! Sedan har vi då nästa som är den varma, bruna. Alltså hur bra i storleken är inte den här? Om ni är typen som har allting typ i en necessär, ni drar till flick eller pojkvän, ni drar till... era föräldrar är skillnad, ni åker mellan mamma och pappa, ni reser mycket, ni brukar sminka er på gymmet. Alltså you name it, då är fucking den här bäst i världen. Alltså shit, den är så jävla fin. Det här är alltså Friday-varianten. Åh, oh, men jag undrar om inte det här är min favorit. Åh, oh, fasen, det här är Thursday i alla fall. Och den är lite kallare. Lite, den har ju en pop av rosa här. Den har lite pop av lila, men den är ändå neutral, men kallare. Och den här, åh nej. Är det här min favorit? Ni hör ju, det här är i alla fall Wednesday. Den här har lite ljusare rosa, lite brunt, lite skimmer, lite matta. Alltså, jag älskar alltid med de här. Formulan är fantastisk. Färgskalan är perfekta. Förpackningarna är perfekta. De är lätta att ha med. De klarar mycket, alltså de har legat i min handväska. Alltså, nej men alltså, wow. Jag kan säga det här och nu. Om jag hade frilansat mer, alltså nu sa ju jag det och jag... vet inte ens hur det hände, jag har ju sminkat ganska mycket i höst, men om jag börjar göra det mer regelbundet, som någonstans down the road typ är mitt mål. Jag älskar ju att sminka människor, det är så roligt, det är verkligen mitt drömyrke och alltid varit, så att jag hoppas verkligen att jag kommer komma tillbaka till det. Då är de här paletterna ett absolut givet. Så fin färgstory, formulan är magnifik. Jag älskar alltid med de här, jag har ingenting, och då menar jag ingenting negativt att säga om de här. De är helt fenomenala. Inte superbilliga då. Det kanske är det vi ska ta med oss då, att de inte är superbilliga. Men det löste ju Lyko. Maggan 15. Ni löser det. Sedan då. Det är 4 stycken produkter kvar. Alltså den här alltså. Inför det här samarbetet. Nu har jag beställt 3 stycken extra. För att. Oh my god. Alltså shit vad den här är bra. Jag har pratat om den, jag har gått viralt redan på TikTok med den här. Alltså den videon har typ 500 000 eller kanske mer visningar. Och det kallar vi fan viralt på svenska. Och jag har pratat om den så mycket på min Instagram. Jag har använt den, ja ni ser ju här. Det här är min 3:e flaska. Det enda negativa med den här är att det inte är tvär mycket produkt. Men den är så fin. Jag kan inte beskriva med ord. Alltså jag har bilder och videos och allting på min Instagram. Men alltså det är, wow. Det här är typ som en multiprodukt, lite som Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter grej. Det är primer, concealer, highlighter och BB cream i ett. Otroligt lätt produkt, mycket lyster, sitter fint hela dagen. Det var från början en svamp här, jag har slitit bort den så att jag inte, du vet, lite hygienperspektivet. Du kan använda svampen, that's fine. Jag bara gillar att slita bort sånt där och
Nej men alltså den är så bra. Jag använder den just nu i light. Jag köpte den i fair light och den mörkare light nu vad den hette. Så att jag har lite senare. Ifall att den säljer slut på den här så bara kände jag. Nej, jag orkar inte om den här säljer slut. Så jag gjorde den nu inför det här. Och den här är... Prisa gudarna. Billig. Inte super mycket produkt, det var det jag skulle säga. Det är 15, det är 20 milliliter. Så 10 milliliter en standard. Med det sagt, den är så fin så den är ursäktad liksom. I love you. Behöver vi ens prata om pudret? Kimchi chick. Den här kommer vinna årsfavoriter. Det är redan bestämt. Det var liksom, det här var den första produkten jag bara tog från hyllan och bara... We are talking about this. Like, we are talking about this now. Har du varit sugen på den här, beställ den nu. För att sekunden årsfavoriterna går upp, då kan jag säga, it's gone. För att den här har varit slutsåld. Sedan den här gick lite viralt i slutet av sommaren. Början på hösten kanske. Och som sagt, min video om det här pudret har typ 700 000 visningar på TikTok. Och med all fucking rätt. Alltså, wow! Det är det bästa löspudret som jag har testat. Och ni vet, senaste 3 åren tror jag har jag haft samma favoriter på årsfavoriter. För att jag har inte kunnat byta ut dem. Så har det varit. Men nu bara, tjup, tjup. Jag har inte rört mina gamla favoriter. Och då menar jag, jag har inte rört dem sedan den här kom in i mitt liv. Och jag kan inte beskriva mod. Jag använder den i translucent, den finns i färgade också. Jag gillar bara translucent. Jag pudrar mig också ganska lite, mest under typ ögonen och mitten av ansiktet. Och jag vill säga det att det här är ju min favorit löspuder. Kom ihåg att det är väldigt stor skillnad med puder. Vad heter det? Pressat puder. Och jag tror jag kan slänga in den här för att jag vet att den finns på Lipo. Nu ska vi se här. Oj oj. Riv ner saker för all del. Min andra favorit är ju blotting powder från Ella Cosmetics. Och det här är ju ett pressat puder. Och det är egentligen ett blotting powder. Men på min dry ass så är den här ljuvlig. Absolut fantastisk som ett setting powder. Finns också på Lyko. Så vill ni ha ett bra pressat puder och ni är torra, då är det blotting powder från Ella Cosmetics som gäller. Men gillar ni lösvarianten så är den här från Kimchi Chic. Och jag, that's a hill I will die on. Så att säga. Behöver vi ens prata om den, alltså, det här är också liksom, det här är årsfavoriter. Punkt slut. We ain't talking about it anymore. The amount of times. Alltså, ni måste vara så trötta på mig när jag pratar om det här. Det här är NARS Foundation. De släppte den i Sverige i mars i år. Och sedan dess... I don't really need anything else. Det finns många bra foundations. Det finns många bra för olika tillfällen. Och jag har en förkärlek för massa foundations. Men den här lilla jäveln... Alltså my goodness, jag använder den i Mont Blanc, färgen nu alltså, jag vet inte ens vad jag ska säga. Det här är Light Reflecting Foundation från NARS. Ja, den är skitdyr, men är den finaste i världen? Ja, men det är den. Do we need to talk anything else? Alltså, återigen, mina två favoriter finns också på Lyko, alltså mina två tidigare favoriter, det är Anastasia Luminous Foundation och Urban Decay Stay Naked Foundation. Stay Naked är lite mer matt och Anastasia är lite mer luminous. När använde jag dem senast? När använde jag Anastasia Luminous senast? I don't even know. Det är inte det att den är dålig. Den har varit min favorit sen den släpptes. Men alltså, sen kom NARS Light Reflecting Foundation in i mitt liv. Och jag bara... Why would I need anything else? And that's on period. Alltså jag har inget mer att säga. Fine. Bryn då. Och jävlar vilken brynresa att Dant har gått igenom i år. Jag vet att ni allihopa brukar kommentera på mina bryn. Vad har hänt? Jag har brutit av alla mina hårstrån. Jag har ingen aning om varför. Jag vaknade en dag och halva mina ögonbryn på riktigt hade ramlat av. Men nu har de börjat växa tillbaka. Nu har jag bara lite ifyllt. Så ge mig en månad till så är de tillbaka from scratch. Jag har ingen aning om. Jag vet inte om det är mina eksem på mina ögonbryn. Eller om det är... någon produkt som har bränt av dem. Har jag kommit hit med retinolen? Kan retinol bränna? I don't know. I have no idea. Men ni vet att min favorit är Depends Brow Lift Illusion. Och den är fortfarande min favorit, tror jag. Jag vet inte. Jag måste typ göra ett hårdtest med de här nu. Men fan, jag har hittat en ny favorit. Alltså jag tog slut på förra burken. Alltså jag har den nog kanske till och med. Ja, titta här. Jag har den fortfarande kvar så det är lite kvar i botten. Men nu är jag alltså inne på burk nummer 2. Och alltså wow, vad la de med den här? Det här är Brow Game Cosmetics som är ett svenskt brynmärke. Deras Instant Brow Lift Wax. Och alltså, för det första så är den här ganska mycket större än The Pen som ni ser. Och den här är så bra. Den är lika bra som The Pen.
min största fördel, förutom att den blir billigare för att den är mycket större, mycket mer produkt i sig. Min största grej med den här är att den torkar mycket fortare. Depends, behöver jag sitta och typ vänta på lite. Eller de flesta brynvaxen måste jag typ vänta lite innan jag går in med penna och så. När jag har gjort det brynet och sen går in med det, då är det torrt när det är färdigt. Och det går så fort, I love it. Alltså jag kan inte, det här är, jag övertygar mig själv nu. Det här är fan, det här vinner brynkategorin. Och med det sagt, har ni köpt Depend på min rekommendation, don't you guys worry. Alltså det är ett sjukt bra brunvax. Men nästa gång ni behöver köpa ett nytt så kanske jag testar Brow Games. För det är helt vansinnigt bra. Och så, that's on period. Alltså jag är så flummig idag, men alltså, I cannot. Det här är så jävla bra grejer. Unna dig något. Eller så gör du inte det, du bara njuter av mitt flummeliflum här idag. Men alltså om du ska unna dig någonting. Du har fått en slant i julklapp, du har fått ett presentkort, och då hoppas vi att du har fått det på Lyko såklart. Alltså, this is it. This is what you wanna buy. Om du inte vet var du ska börja, allting och så. Och se det här som en liten pre-tease på årsfavoriter från 2022. Wow, I'm in a spin. Ni kan använda Maggan 15 för 15% på större delen av sortimentet. Det är alltid några få exkluderingar, no worries. Men jag lämnar allting där nere, jag har givetvis länkat alla produkter här nedanför. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den här lilla teasern. Tack så jättemycket Lyko för årets sista samarbete, du vet. Ni vet, jag älskar Lyko. Det finns ingen som har snabbare frakt, bättre kundtjänst, trevligare hemsida, bättre sortiment. Nej men ni vet. Jag behöver inte ens förklara mig längre. Lyko är vad Lyko är. Och de är det av en anledning. I love them. Så, tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att använda Maggan 15 om ni handlar. Den räcker en vecka framåt. Och sen så önskar jag er ett jättetrevligt gott nytt år. Så syns vi kanske någonting mer i nyår. Men annars så syns vi på det nya året.